Den här killen Den här gäller inte här i Sverige. Den här... Sverige är mitt land nu. Okej? Jag kan offra mitt blod på Sverige. Så håll käften nu. Jag pratar mycket. Okej? Mitt blod. Jag kan offra det på Sverige. Håll käften. Håll käften din prophet. Han är kidnappare. Han har haft sex med ett barn. Han har dödat många. Han har dödat stammar. Okej? Som är 60 år. En kukta på 120 år som heter Abu Adik. Okej, han hade skrivit lite ord till Muhammed. Han skickade någon som tog en svärd och han stoppade svärdet mitt i hans lever och ut hans lever också. På grund av hans son till Muhammed, du är inte profet. Ditt Koran nu, du ser vad de håller, vad som rör. Det gäller inte i Sverige. Ta den till någon annanstans. Den här är bomb på jorden. Den här mer än atombomb. Ja, jag vill bara säga någonting. Sociala barn, era soner på grund av att ni slår dem. Vet du? Vad tar socialen dina barn? Ni slår dem, ni kan inte behandla dem som är bra. Som Sveriges lag säger. Du slår dina barn.